man kan ta länstrafikförordningen. Vi ska inte behöva stå och stoppa. För häromdagen fick jag stå 10 minuter för att det stod folk här uppe i korsningen och titta på vågen. Jag tycker också att det är jätteintressant. Alltså, jag är så less på att behöva ta hänsyn hela tiden till er som står och tittar på vågen. Och tidigare på morgonen då? Ja, men jag kanske inte har en arbete. Jag kanske har andra grejer att uträtta. Ja, men åk tidigare då på morgonen. Ja, men jag... Där ja, nu får han ner där ja. Och satte sig där lite. Där satt han ju bra. Jag undrar, du ser väl den där? Hitta två stycken på samma. Och parar sig. Ja, gå till. Fantastiskt. Jag hade inte kunnat gjort det lite tidigare.